tusen tack för alla fina kommentarer och trevliga mejl och fina ord. Ni är så fina, tack. Jag har fått ganska många kommentarer angående vad jag ska blogga om idag. Och många vill ju se kapslar, ögondroppar, hostmediciner och tjofadrittan. Men det orkar vi inte idag. Vi tar det en annan dag. Men vi kan göra lite kommentaren Jessie vill gärna att vi ska titta lite på apoteket. Och det går ju lite fortare, så jag tänkte att det blir en bra start för videoblogg nummer två. Visserligen har jag inte frågat chefen, men strunt samma. Kom, häng på, så kollar vi in apoteket. Här har vi te av alla olika slag. Lite lavendel har vi där inne. Soja. Och här har vi då själva apoteket. Välkomna! Här har vi lite hostmediciner och värktabletter och munskölj. Ja, lite halstabletter. Lite vitaminer. Och här är samma sak fast den andra sidan. Vitaminer och så vidare. Visst är det fint? Och här framme står vi då, här kommer kunden och här står jag. Ah! Det hade jag alldeles glömt. Jag har ju glömt att ta mitt acetylcystein. Ni vet, när man har varit ute, druckit ett glas eller två för mycket, så brukar jag tycka att det är ganska bra att fylla upp, öka halten glutation. Då går det lite snabbare och bli av med besvären. Så att, det tar vi och häller i oss nu tycker jag. Det är i toppen, det måste ni testa. Men kära läsare, har ni något mer, några mer önskemål om nästa videoinlägg, så ta och kommentera under inlägget så gör jag det. Prost mina vänner, prost! Hejdå!